Ja, hörni, en av våra mumsigaste högtider, det måste ju faktiskt vara fettisdagen. Och då kommer jag gärna att tänka på den här lillkillen, Samlan. Och det här var ju då ett bakverk som kom till oss redan på 300-talet från ett munkkloster och de munkar som valt att leva i celibat. Tog med en liten bild på en munk här för att illustrera det. Och vet ni, det finns ju faktiskt ganska stora likheter mellan just klostermunken och Samlan. Jag tänker på den här egna tonsurfrisyren som munkarna har faktiskt. Den är ganska lik grädden om man tittar efter två gånger. Ja, men som alla vet så kan det vara ganska svårt att placera ett bakverk och många män i grupp i samma rum utan att någon ska synda. Så därför så skapade man den här. Den klassiska munken med syndens hål som munkarna gärna dagligen och kvällstid penetrerade på det här sättet. Ja, ni känner ju alla till rutinen, eller hur? Det gör i alla fall jag. Men vad ni kanske inte kände till, det är att den faktiskt från början hette Do Not Fuck It, vilket senare då förkortades till Do Not bara. Och det här är ju en tradition som lever vidare än idag. Vi har väl alla dragit vårt strå till stacken någon gång genom att dekorera en helt vanlig runkbulle. Ja, det har jag i alla fall. Och det tänker jag göra nu. Ta bort. Nose.